लेटेस्ट वर आ रहे हैं इवर ईयर में, अ सर्वे ई उपहितेल फो यानम त्री सेन एक्सपंडर आर वी दन हार सर्वे क्वाड्रेटिक सरेगल ए उपहितेल फो अदर में फो मल्टीप्लिकेशन में ई मल्टीप्लिकेशन में एट अदर में एट उपहितेल फो सत्र में फो ई सो Och vi ser att den här blir 0. Så vi har i upphöjt till 2 genom 3 är lika med i upphöjt till 2 plus 1. Så om vi multiplicerar båda led med 3, därför jag vill bli av med 3 där i nämnaren, så har jag 3 i upphöjt till 2 genom 3 är lika med, om jag multiplicerar den nu, så har jag 3 multiplicerat med i upphöjt till 2 och därmed 3 multiplicerat med 1. Så den här blir 1, så har vi i upphöjt till 2 är lika med 3 i upphöjt till 2 och därmed 3. Och sen så subtraherar jag båda led med i upphöjt till 2 och sen minus 3 där också, så minus 3. Så den här är 0, den där är 0. Så har vi negativ 3 är lika med 2 i upphöjt till 2. Dividerar jag med 2, dividerar med 2, så har jag negativ 3 genom 2 är lika med i upphöjt till 2. Tar jag roten ur, så ser ni att jag har negativ där. Under roten ur-tecken så har jag ej reella rötter. Okej, B. Ska vi se. Vad ni kan göra här är att ta roten ur till båda. Okej, vi gör det. Roten ur där. Roten ur där. Och se till att en av dem har positiv och negativ värde. Så har vi x genom 2 och därmed 3 är lika med positiv negativ 6 och därmed x genom 4. Så vi tar först den första möjligheten. Så har vi x genom 2 plus 3 är lika med 6 och därmed x genom 4. Okej? Så om vi multiplicerar allt med 4, därför vi har ju 4 som är högsta där. 4, så har vi 4x genom 2 och därmed 12, som ni ser där. Jag måste multiplicera där. Är lika med 4. Multiplicera, jag kanske kan skriva det så att ni ser. 4 gånger 3 säger jag där. 4 multiplicera med 6 är därmed 4 multiplicera med x genom 4. Så den här blir 2, så har vi 2x är därmed 12 är lika med. Den andra blir 24 är därmed x. Så vi subtraherar båda led med x och sen med 12. Med 12 så får vi att x är lika med 12. Den här är 0. Okay. Den andra möjligheten, vi multiplicerar fortfarande med 4 sen. Vi börjar inte med den. Då har vi x genom 2 och därmed 3 är lika med. Den här gången vi har negativ 6 och därmed x genom 4. Okej. Okay. Så om vi skulle multiplicera allt med 4 igen, med 4, innan jag gör det, jag vill inte göra det än. Jag skulle ta bort parentesen först, så det är lättare. Och därmed 3 är lika med negativ 6 subtraherat med x genom 4. Nu kan jag multiplicera med 4. Så har jag 4 multiplicerat med x genom 2. Och därmed 4 multiplicerat med 3 är lika med 4 multiplicerat med negativ 6 minus 4 multiplicerat med x genom 4. Så den här blir 2, så har vi 2x och därmed 12 är lika med negativ 24 minus x. Så har vi 2x. Nej.
handen. Om vi adderar båda led med x, hoppas att ni ser den, och sen vi subtraherar båda led med 12, så får vi att den här är 0, så har vi 3x är lika med negativ 36. Så om vi dividerar båda led med 3, så får vi att x är lika med negativ 12. Så vi har x av 1 är lika med 12, x av 2 är lika med negativ 36.